God morgon squad från en sjuk jävla Hugo. Jävlar vad ljus det är. Jag hoppas ni har en underbar dag, att ni mår bra, att ni ler lite grann. Och jag hoppas jag kan få er att le lite mer idag. Jag mår fan inte bra, jag ler fan inte. Jag vet inte vad som har hänt med, jag har feber, ont i halsen, ont i huvudet. Och jag kan knappt prata, som ni hör. Men ni vet, you gotta stay hype. Man måste alltid stay hype. Och jag vill göra videos för er, för jag känner att jag har lite av en plikt. Och jag tycker det är kul, så jag gör det här ändå. Det är så jävla skönt att kunna göra sin egen frukost igen. Som ni vet, jag har bott på hotell i typ en månad. Hotellfrukost brukar vara bra, men den där frukosten var inte bra. Om ni kollat på mig länge så vet ni hur mycket jag värderar mina frukostar. Så det känns bra egentligen att sätta ihop mitt eget morfin. Jag måste ta det. Anledningen till att jag tar morfin är för att det är så jävla nice att vara hög. Hugo, vart fan är du? Jag är hemma, boys and grills. Nej, det var mögel på den här mackan. Vi har flyttat, så jag sitter i köket av min lägenhet som ni alldeles precis snart ska få en tour av. Okej, så nu kommer det komma en snabb liten house tour. Om ni inte vill se den så klipper fram några minuter. Men nu kommer i alla fall house touren. Let's go. Att filma en house tour när man är sjuk är jävligt utmattande alltså. Jag är typ svettig av att göra det där. Det här är Björne förresten. Säg hej till Björne. Jag fick honom andra gången jag var på sjukhuset när jag bröt min arm. Han är så söt, så stor och fluffig. Min arm. Jag är manlig och... Och vi har ganska nyligen flyttat in, så det är inte klart överallt som ni säkert ser. Det är lådor och det är massa grejer på golvet överallt. Ett perfekt exempel är min studio, som av någon anledning har blivit en soptipp för resten av familjen. Så ja, det här är min studio. Det är rummet jag är mest nöjd med. Mitt sovrum är såklart jättegulligt och sådär, men det här är det rummet jag är absolut mest nöjd med. Och min studio är långt ifrån klar. Jag kommer ha så här ljudisolerande paneler och... allt den här skiten här borta kommer försvinna snart. Så det kommer bli mycket, mycket bättre. För jag kommer sitta och spela in videos, göra musik, redigera, I don't know. Jag spelar, ingen aning. Här är i alla fall min studio där jag liksom har min dator och allting som ni ser. Och det är väldigt nice att ha det. Det låter jag sätta ihop häromdagen, någon gammal så här, sample från någon jazz från typ 1940. Det låter precis som sån musik jag skulle ha i mina gamla GTA-videos typ. Tycker det är lite kul. Jag har i alla fall kicka igång den här dagen genom att sätta ihop något nice litet beat om det går. Jag har ingenting i tanken, jag ska bara liksom se vad jag kan hitta på. Det var en nice melodi, men jag vill inte, den lät lite så här, den lät lite ledsen. Jag vill ha en så här hype glatt typ, när lite så här halv jazzy. Tänk typ Chance the Rapper. Varför är alla melodier hittar på så här deprimerande typ? Mm.
Okej, jag tror beatet är ungefär klart. Så här låter det just nu från början. Jag har fan suttit i en kvart med det här beatet. Långt ifrån det bästa beatet jag har gjort, men jag är i alla fall nöjd, för jag bara slängde ihop någonting. Jag ville bara liksom göra någonting idag, för det är tråkigt att bara sitta och kolla på serier. Jag ska sätta en timer. Jag får 10 minuter att skriva lyrik till på. Så vi sätter en timer. Jag har ingen aning om vad ämnet ska vara, men eftersom beatet låter typ... Det är någonting ledsamt som har hänt, så jag sätter en timer på 10 minuter och vi startar den nu. Så där, 10 minuter. Och let's go, helt enkelt. Okej, the alarm is going. Jag har skrivit en så jävla deprimerande text här. Eftersom beatet är lite så här deppigt och sådär, har jag skrivit en så jävla deprimerande text. Så ta inte mig på för stort allvar. Jag ville bara få känslan som jag fick från det här beatet, liksom. 4 bars har jag tagit från någonting jag skrev innan, bara så ni vet det. Så 4 stycken av de här 16 meningarna har jag skrivit innan, och sen jobbade jag vidare ifrån dem. Men det är fortfarande liksom, jag har skrivit 12 bars på 10 minuter. Ja, ni får se vad ni tycker, helt enkelt. Jag tänker spela in med den här så det blir good quality. Okej, nu ska ni få höra hur den här deformerande skiten låter. Nice. Okej. One take. Vi måste ta det här first try. Annars är det inte legit, you know. Ponder what my purpose be. Like, do I deserve to breathe? Am I serving the earth, or is hurting it? It's irking me. Sure, I need to work at least. That's the only certainty. Murdering all the challenges life decides to hurl at me. So I wrote this masterpiece, hoping no one laughs at me. Never reveal my feelings, only releasing tracks and beats. Man, you act so happily, then this actually baffles me. But factually, you haven't seen me outside of your plastic screen. Honestly, not satisfied with how my life is turning out. Finally thought some light was through, but now the light is burning out. Shit has got me to a point where I just got to splurt it out. Not censoring shit, this is the it's time to blur it out. I'm starting to feel like I don't matter. Like the world would be better off if I go splatter. My fucking brains, I'll batter it with a hammer or blow it off with a gun. Just thinking about it, my soul shatters. Jag vet inte vad ni tittade om det där. Det var bara någonting random sådär. Det hade kunnat vara bättre. Jag spelade inte in det så många gånger, för ja. Jag spelade bara in några få gånger och jag är sjuk, så jag kan inte liksom, whatever. Antingen tyckte någon det eller inte. Det spelar inte så roll. Det var bara mest en rolig grej. Men nu är jag jävligt hungrig, så ska se vad som finns i köket. En fråga som alltid kommer upp varenda gång de här små är med i mina videos, så får jag alltid frågan vilket program jag använder för att göra musiken då. Och jag använder programmet som följde med den här lilla krabaten, och det heter Machine. Jag vet inte om man kan skaffa det om man inte har en sån där, men det följde i alla fall med en installationsgrej när jag köpte den här. För det är samma, alltså det är det märkets program. Och det är det programmet jag trivs bäst i. Jag har prövat FL och Ableton och sådär, men de har aldrig riktigt klickat för mig. Ni vet liksom hur det är när man är sjuk. Man gör inte så himla mycket. Och det är precis det jag har gjort idag. Inte så mycket. Om ni tyckte om den där delen alldeles nyss, så får ni gärna kommentera vad jag ska göra för vibe nästa gång. Om ni har typ idéer på beat eller vad min text ska handla om, eller någon så här vibe eller någon känsla eller någonting, så kan jag försöka få in det i typ mina vloggar. Att jag gör typ, lägger alltid någon så här morning freestyle. Och då behöver inte vara skrivet än, det kan det vara liksom en freestyle. Skriv vad ni tycker jag ska göra, om ni tycker det är en bra del, men jag ska bara skippa det, I don't know. Jag blev helt besatt av serien Lucifer. Jag började kolla på den typ igår, och jag har redan kollat 6 avsnitt. Det är typ 5 timmar, oh my god. I alla fall jättebra, rolig, intressant, spännande serie. 10 av 10, rekommenderar. En till sak jag blivit beroende av är Adventure Capitalist. Ett mobilspel. Tänkte bara uppdatera er om vad som händer i mitt liv liksom. Så ni får ha en jättebra squad. Stay hype, så ses vi imorgon. Och hejdå.